Hej, mitt namn är Nikolas och idag ska vi snacka ficklampor. Framför mig så har jag fyra olika modeller med ganska liknande kvaliteter men några saker som skiljer dem åt som vi tänkte gå igenom tillsammans. Och jag har testat dem ganska utförligt så jag känner ändå att jag har rätt bra koll på dem. De går från 150 lumen till 300, 500 och sedan 2000 lumen. Någonting som är viktigt att tänka på är att batterier inte följer med när man köper ficklamporna, så kom ihåg att plocka med det också. Förutom till den på 2000 lumen, där får man faktiskt med ett uppladdningsbart batteri, men jag kommer visa hur ni kommer igång sen. Men jag tänker att vi börjar med det de alla har gemensamt. Till att börja med så är de alla IPX4-klassade. Det betyder att de klarar vattenstänk från alla olika riktningar och de kommer klara sig hur bra som helst. Se bara till att inte doppa dem under vattnet såklart, för det kommer de inte klara av. På detta så har de också alla en justerbar ljuskägla, alltså att du kan justera riktningen på ljuset. Och du kan också justera ljusstyrkan, och det brukar finnas tre olika styrkor helt enkelt. Nu ska vi kolla på dem individuellt och vi börjar med vår lilla rackare på 150 lumen. Och vad är så speciellt med den här? Inte mycket mer än storleken faktiskt. Den är väldigt liten som ni ser. Den behöver endast ett AA-batteri för att fungera. På max ljusstyrka, alltså på 100%, så kommer den hålla i 3 timmar. Går den ner till 50% så håller den i 6 timmar, logiskt nog. Så, då kör vi igång med ficklampan på 150 lumen. Det här har jag justerat ljuskäglan till det största omfånget. Men jag kan ju såklart justera den och göra den väldigt liten och fokuserad. Vi vill täcka så mycket som möjligt nu, så vi har den ganska så stor. Klickar jag på knappen så går jag ner till 50% ljusstyrka. Då ser det ut så här. Och det är de två ljusstyrkorna som finns på den här lilla ficklampan på 150 lumen. Nu tänkte jag att vi tar och sätter den i relation till nästa ficklampa på 300 lumen. Så, vidare till ficklampan på 300 lumen. Den är ju betydligt större, speciellt om vi jämför med den lilla här på 150 lumen. Nästan dubbelt så stor. Och den tar då två styckna AA-batterier. Den ljusstyrkan är då också dubbelt så stark. Nu ska vi se ljusstyrkan i mörker. Så vi tar släcker alla lamporna igen så ska ni få se hur den ser ut på riktigt. Så, då har vi ficklampan på 300 lumen här. Här har jag justerat ljuskäglan på det största omfånget, men jag kan ju såklart justera den närmare så här. Den här har också två olika ljusstyrkenivåer. Och här har jag det starkaste och då håller den i 5 timmar. Jag kan ju också gå ner till ett svagare steg och då håller den i 10 hela timmar. Och även här kan jag såklart justera ljuskäglan väldigt enkelt. Nu tänker jag att vi tar en titt på den ficklampan som går upp till 500 lumen. Så, då tar vi en titt på ficklampan som klarar sig upp till 500 lumen. Bara för att sätta i relation så är det här den på 300 lumen, så att den är lite tjockare men lite kortare, den här varianten då. Den drivs då som ni ser på 4 stycken AAA-batterier. Jag tänker att vi kopplar in dem direkt så att ni får se hur det ser ut. Precis som de andra gångerna så bara skruvar vi av baksidan här och då får vi ut en sån här liten, vad ska man kalla det, batteripatron. Här kopplar vi in batterierna på korrekt vis. Då är det då minuspolen mot den här lilla fjädern. Likt så här. Och sen så har den faktiskt, jag vet inte om ni ser det jättebra här, men det finns faktiskt en liten pil här på patronen som visar vilket håll den ska in i. Och då går, följer vi pilen neråt mot käglan. Och sen skruvar vi på den precis som vanligt. Ni kan inte veta laget, det är inte så jättekomplicerat faktiskt. Så, nu tänker jag att vi tar och släcker precis som tidigare så ska ni få se denna mot en mörk bakgrund. Kommer vi snart. Yes. Då har vi här ficklampan på 500 lumen. Då har jag justerat ljuskäglan på det största omfånget. Och om vi justerar den så kan vi se hur den ser ut på det lägsta. Vi skruvar ut den här. På max ljusstyrka som jag har nu så kommer den hålla i 1,5 timme. Alltså 1 timme och 30 minuter. Och klickar vi en gång så går vi till det svagare läget. Och då kommer den hålla i 7 hela timmar. Om jag trycker en gång till så kommer jag ha ett stråbläge. Men jag tänker att vi sätter igång den när vi har tänt ljus istället så att ni inte bländas. Så, då har vi tänt lampan här igen. Egentligen bara för att vi ska visa den här SOS-funktionen som ficklampan har. Har vi den när vi släckt så skulle ni bli väldigt bländade. Men klickar jag 3 gånger här så kan ni se väldigt tydligt hur den går igång. Och den visar då en SOS-funktion. Så sjukt nice att ha. Man ska också kunna se denna ficklampan från 160 meters avstånd. Mycket bra.
Så då är vi tillbaka med storebrorsan till dem alla. Det här är ficklampan som klarar av 2000 lumen. För att sätta den i perspektiv så har vi den på 500 lumen precis bredvid. Och ni ser att den är lite större, lite grövre och den väger lite mer. Den här, precis som de andra, klarar att laddas med vanliga batterier. Det är 3 stycken AAA och de får plats i den här lilla batteripatronen. Och precis som vanligt så sätter man dem minuspolen mot den här lilla fjädern. Och som ni ser där så har den också en väldigt tydlig röd pil. Och det är då för att indikera vilket håll den ska gå in i ficklampan och då pilen ner mot käglan. Men det som sticker ut med den här ficklampan är faktiskt att den här är uppladdningsbar. Och jag kan faktiskt visa om du kommer närmare här lite, Filip. Så ser vi att jag kan skruva på 2 olika ställen här. Jag kan skruva här. Hela den här biten. För att få ut själva batteriet. Och då har vi det uppladdningsbara 18650 batteriet här. Men om det är så att jag skruvar i den här änden, alltså här, så ser vi att vi har ett litet USB-C-uttag. Där får du med kabeln såklart och det är för att du ska kunna då koppla in det här batteriet, skruva på ficklampan så här och ladda upp den när den är i ficklampan. Och då har vi det uttaget här, vilket är perfekt för när jag då skruvar igen den här så kommer uttaget inte att vara exponerat för väder och vind. Nu är den ju väldigt stark här, så jag tänkte att vi gör så här. Vi kommer släcka allting precis som de andra ficklamporna, visa den här mot en bakgrund i olika ljusstyrkor och när käglen är olika inställd. Någonting som kan vara riktigt nice är att faktiskt få med en liten väska som denna lampan får plats i. Men nu tar vi släcker och ser hur starkt den lyser. Så, då använder vi här vår ficklampa på 2000 lumen. Det här är faktiskt inte det starkaste utan det näst starkaste. Om du vill upp till 2000 lumen så måste du hålla in knappen. Och då ser vi att den blir betydligt starkare. Om vi klickar en gång till så kommer vi till det näst starkaste, ännu en gång till det näst svagaste och en sista gång till det svagaste ljuset. Är det så att du vill dubbelklicka så kommer du faktiskt få en strobeffekt och det är någonting som vi ska visa med lamporna tända. Så då har vi tänt lamporna i rummet igen och egentligen vill vi bara visa strobeffekten och det känns ganska taskigt att göra det i ett mörkt rum mot er. Men som sagt, klickar vi en gång så har vi det på det näst starkaste. Håller jag in knappen så blir det betydligt starkare, då har vi 2000 lumen. Klickar jag en gång så går vi ner till den starkaste, en gång till näst svagaste och en sista gång till absolut svagaste. Om jag dubbelklickar får vi den här effekten. Kan vara lite jobbigt för ögonen men sjukt effektivt. Det är faktiskt så att den här lampan syns från 240 meters avstånd. Så är det så att man har tappat bort sig i skogen så är strobeffekten sjukt bra för att synas. Så då tar vi först och tänder 150 lumen på det absolut starkaste. Sen tänder jag 300 lumen på det starkaste. Efter det så tänder vi 500 lumen på det starkaste. Och till sist 2000 lumen på det starkaste. Och det är betydlig skillnad på alla de här ficklamporna. Man ser verkligen vilken som lyser starkast.